Allihopa, nu är vi tillbaks från Spanien och nu äntligen kan vi börja videoblogga igen. Så jag tänkte vi skulle börja med en videoblogg om Metroid, oväntat va? Faktiskt tänkte jag att vi skulle kolla in fodralen lite, nu har vi gjort i tidigare bloggar. Här har vi amerikanska framsidan och här har vi europeiska, ingen direkt skillnad. Samma sak på baksidan också. Samma sak i stort sett. Om du filmar här, Emily, den till vänster där är den amerikanska ryggen och den till höger är PAL. De skiljer sig lite där som vanligt. Då jag tycker den amerikanska är snyggare med lite egen stil. Men det som jag hade fått hem nu när vi var borta i Spanien var en jäkligt snygg vision. Det brukar skilja sig en del från japanskt, amerikanskt och europeiskt. Och i det här fallet är det nästan löjligt mycket det skiljer sig alltså. Jag är fan japaner alltså. Så här jäkla snyggt är deras framsida på Other M. Så ska det se ut! Riktigt snyggt! Papper, fodral. Och nu ska ni se det coola här. Kan man nämligen göra så här. Att det här är liksom själva... Ja, hennes ansikte kommer in i visiret där. Det är jäkligt coolt. Och om vi vänder på kalaset... så har vi en annan bild på Samus. Och då kan vi såklart göra så här. Kan också få den i hjälmen där. Jäkligt coolt. Och det här pappret är nog specialpapper. Det är väldigt lent och mjukt. En annan sak som var grym som 17 var att bruksanvisningen var lite hårdare material. Och när man vecklar upp första sidan ser det ut så där. Riktigt nice faktiskt. Ja, lite härliga färgbilder. Riktigt så här lite coola saker. Riktigt tufft. Och när det kommer nya Metroid-spel så brukar det bli en del nya grejer till min samling. Och då köpte jag på mig den här. Metroid Other M Art Folio. Det fick man om man förhandsbokade Other M i USA. På GameStop tror jag. Och det är lite hård pappfodral här. Och så får man med, tror jag, 20 bilder. En portfölj från Samus med lite snygga vykortsbilder så här. Sen står det även fakta lite om alla karaktärer som är med på bilden på baksidan. Så att ganska tufft faktiskt. Kul liten grej. Var det? Jag tänkte bara att jag skulle visa er det. Och så kan vi avsluta med att visa en annan grej från min samling. Ska jag ta med glasögonen. Mina Metroid Prime-glasögon. Ganska fula, va, Emily? Eller? De har ju såklart Samus gröna visirfärg på sig. Så står det Metroid Prime här på dem. Det var några reklamgrej som följde med när man köpte Metroid Prime. Ja, det var allt för den här gången. Ha det bra där ute, så ses vi snart.